Det var inget kul, men ni kämpade bra. Mm. Och vi har bara gjort ett enda av alla de Vi får hoppas det går bättre i eftermiddag. Mm. Jag såg att du kämpade jättebra. Ja, du var väldigt nära ett mål där. Jag vet inte, det är vissa som inte verkar vilja spela med, så jag vet inte hur vi ska göra. Vad gör man då?
man göra så? Men det är väl ingen idé att ha någon på isen som inte är med. Nej, nej, för sig. Då kan vi lika gärna med någon walk over. Vilka är det som har fram? Nej, jag vet inte. Det är Charlie. Är de här matcherna samtidigt? Ja. Är de matcherna samtidigt? Ja, jag tänker att annars får man försöka spela något lag och låna någon från ett annat lag om det är någon som hoppar av. Ja, då får vi ringa Lena och fråga den. Anna är där. Då tar vi en bra grupp. Så inte det. Sickan får gärna vara med. Då fanns det i min femma. Ja. Ja, han skulle ju. Det här är ju helt annat. Ja, jo. Till och med jag såg det. Sen var väl i sig Tromsund väldigt bra. Ja, de är jättebra, men inte liksom. Det är ett av de bästa lagen i Stockholm. Charlton har ni fått skjuta över pucken i andra handen. Vad säger du? Charlton har ni fått skjuta över pucken i andra handen. Det var så att jag så här liksom. Sin egen lilla värld. Jag tror att det var en kille och jag tror att han fick ett slagskott på halsen. Aj. Det var inget bra. Han skriker för det så är det jävligt. Gick han på igen eller? Jag vet inte. Är ni hemma hela julen eller? Nej, jag ska jobba någon dag. Ja, jag jobbar imorgon. Men vi i måndags, vi hade ett barn. Han gick hem 10:05. Jag slutade ju tidigare för jag öppnade. Men han kom, jag var där 7, första barnet kom 9, eller enda barnet kom 9. Sen gick han hem 10:05, då hade han sagt det till de två som var kvar. Jag känt mig som en kung idag. Så vi får se hur mycket det är imorgon. Var han det enda barnet? Ja, vi hade ett barn. Så var jag var hos James och Charles på deras förskola och skulle hämta deras grejer. De var ju hemma. På James förskola var det ett barn och på Charles skola var det 4 barn på alla avdelningar. Mm. Alltså det är mer och mer som blir lediga nu. Ja. Jag tror också att när man inser att det inte är så många, vi hade en som vände i dörren för att det inte var några barn. Då försöker man liksom pussla på andra vis för att de ska slippa vara själva. Vad vände en kille? Ja, han var där. Men han fick följa med sin mamma till jobbet istället. Titta, han går alltid varje gång han kommer fram till målvakten. Ja, det är jättebra. Ja. Kom igen! Gustav. Ja, det är ganska bra. Ja. Nej, inte bra. Bra! Om man jämför våra spel med deras spel, ja. då kan man säga att... Det går inte att jämföra till det, för att det här är så mycket passningar och så är det... Jag tror vi hade 2 passningar eller så här under matchen. Det är ju så dåligt så att det är så...
lika kul varje gång man har glömt bort det. Och så tittar man och så är det samma dag. Fast det är Djurgårdsmatch också, tror jag. Ja, det var det jag menade. Ja, just det, junior-VM också. Växjö är det. Växjö-Djurgården. Just det. Det gjorde en kille i det där laget. Han stod ju nästan bakom stolpen och fick in den. Ja. Den studsade på målvakten. Slutar med att vara katt i nollen och sånt. Mm. Så. Ja, jag filmade ju första och då var det typ 7 eller 8 tror jag. Så att, nu så är det typ närmare 6-0. Det är inte speciellt kul att vara här liksom för noll. Nej. Vad säger Fredrik då? Jag får kuppa nästan för alla nöter. Det har funkat inte med de här laget. Men vem är det som delar in noll? Det vet inte jag, men jag såg direkt hur det var. Liksom. För det känns ju som att någon som har bra koll på spelarna måste göra det. Ja. Och är det då? Men är det då någon som inte är med och ser allting? Då kan man ju, kan ju inte den människan göra laglönen. Men laglönen är ju inte på träningen och jätte ofta. Nej. Men jag vet inte vad som är. Jag tror att jag han borde veta, han borde se det. Bra, jag fick in min back. Bara de inte firar för länge. Det har hänt någon gång. Ibland har de firat liksom åt ner i backen hög. Så bara, nu har man gjort 2 mål. Älskling. Oj! Fille fick ett mål, men låste signalen av innan den hade kommit. Ja, men han var nära ett mål också, såg jag. Men det var bara Charlie, eller så? Hoppa av. Jag vet inte om han har hoppat av eller inte, men han vill inte spela. Det är inte så schysst lagspelare, kan jag tycka heller. Men jag förstår ju att de... tappar det, men... Ja, men alla vill inte åka hem. Nu Charlie Ebberud gick på igen. Han fick några smällar, 2 smällar på sitt ben. Oh. På sitt onda. Oh. Så han såg helt gråtfärdig ut när han gick av förra. Det går lite bättre, att de tappar varandra bättre. Ja, men det här är ett slaget gäng. Det är inte så synd om dem. Ja. Men jag tror inte Liggora kommer. Ja, de kommer också. Ja, han säger bara att allting kommer. Det gör det ju också. Ja, jag äter ju helst inte. Jag testade hemma hos Tiki och Johan. Men det var inte min grej. Det var första gången jag vågade testa. Frågan är, får man förboka taxi på julafton eller nyårsafton? Ja. Får man förboka taxi på nyårsafton eller hur är det där? Vad bokade ni för tid då? Det var ju ganska typ i halvväxten, så vi stannade inte på slaget. Ja. De som flesta bokar ju lite senare. Ja. Frågan är om jag ska förboka då, för det är klart. Ja, det är ju...
Ja, annars får man inte tag på. Jag kommer ihåg Peter och Anna något år. De kom ju inte därifrån för tre någonting här för mig. Ja, men då, jo, då hade de dessutom förbokat den som inte hittade hem till oss. Eller hur det nu var. Ja, det var jätterörigt. Bra. Nej, nej, nej. Jag fick aldrig något svar på vad vi skulle ha med oss. Men du får... Ja, nej, men som jag tror så fixar Sofia det. Ja. Men det skulle vara ostron då om det behövs mer. Men, ja, men det kan väl Henning bara köpa. Ja, han som vet vad. Även med Ica var ju... Coop har ju bra fiskdisk. Ja. Det är där han brukar handla när han... Ja. Och lite dricka och så. Nej, jag tror inte det kommer. Jag hoppas att han ska ju lida så länge han ska bli kul och få chansen att vara med. Han kommer nog att han känner mig själv att han kanske inte riktigt är det. Det är nog mer för att pappa tycker att han ser det. Han säger ju liksom att vi vill ju inte dela det. Det är mycket det som gör. Jo, men han vill nog. Men han känner nog också att han inte har den här riktiga isen. Det är som du säger, det är ju liksom inget jobb, det är inget bra. Det ska ju inte som när han kommer in så här. Det ska ju bara spruta i benen. Han glider in, jobbar inte. Absolut. Ja, du missade ju cirka. Gjorde jag? Då är det inte. Ja. Men de här har inte spelat mot Samsung, va? Mm. Så ja. Ja, de har väl gjort en 7-3 eller sånt där. Till
Fille är väl där borta, är han inte? Eller? Han var i alla fall. Nej. Jag just nu så tycker jag att det är någon som rapar nät i alla dessa handbollar och moraler som tar där. Jag tänker att det var mina medmänniskor så jag tog ingen läsning. Ja, det kom någon barn som ställde sig för mig för ett tag sedan också. Och där, det var osalat. Och samma sak nu. Ja. Ja.
Två till i alla fall. Två matcher efter den sista. Vi har en kvart i två och en halv fyra. Vilket lag är du i? Värmdövit. Men då har ju Huddinge dit säkert också. Men här. Ja, de... För de hade ju, nu har de ju gjort om. De har ju typ tittat vilka som har spelat lika. Så ska man få mäta någon lik där, som jag förstår det. Vad sa du? Huddinge vit. Ja. Det var Huddinge blå överallt här. Ja. De måste ha skrivit fel. Nej, men då hade där har vi Huddinge. Ja, 13.45 och 16.15. Emma, vet du när det är min och Elliot matchgång? Ja, jag hade det precis uppe. Vänta, ska vi se. Vi måste veta. Runt fyra. Kvart i två. Mot det här laget. Nej, men ett annat Huddinge tror jag. Jag tror inte att det är det här Huddinge-laget ni har mött innan. Så jag tror att pappa sa att det var inte de här ni mötte utan de andra. Så att du ser. Men ska vi ändå gå tillbaka? Han kommer att få sin höger kanske på passningen. Nej! Nu då! Ja, det är bra. Jag vet inte, det såg ut som det. Pussar på klumpen. Så han tittar på det. Och så klumpen, han slog av sin off-ice-klubba. Ja. Så köpte Henning, han skulle köpa en ny klubba i julklapp. Men så köpte han två på en gång. Han tänkte att det lär väl gå. Så Charlton bara, jag tror att det är en klubba i det här paketet. För jag hade slagit in den med strykbrädan så att han inte skulle fatta vad det var. Ja. Så
vad, det är en hockeyklubba. Nej, det är inte en hockeyklubba. Det är ja, men det var ju två. Säger jag inte. Det är någon som har gjort det så illa. Ja, men det, vi kör ändå. Domaren har inte riktigt utvecklat sin vidvinkelsyn än. Nej. Han tog en till. Ja, det är avgått.